0-0 efter 90 minuters spel, Magnus. Hur var matchen, tyckte du? Jo, jag tycker det är ett jättestort steg fram för oss. Idag vågar vi spela. Till trots för enormt stor vind och väldigt mycket motvind i första så prövar vi. Och det är det vi har jobbat med hela veckan. Och jag tycker det var en... Vi fick se vad som har skett på veckan på träning. Att vi har sett mycket bättre ut och det är mera samspel. Och vi är fler och fler spelare som knäcker koder på hur vi ska spela. Och det tycker jag vi ser idag. Mycket bra spel till tider. Vi har många bra kombinationer. Och sen saknar vi den sista tredjedelen med mera löp in bak dem och bollar in. Vi har ett par bra lägen, men lite som besvika att vi inte gör mål. Men igen så har vi stora chanser. Det var en ganska fysisk match och några disputer under matchens gång. Vad är dina tankar om dem? Ja, ett är att det visar vilken stämning det är i truppen när allihop är på och vi försvarar varandra. Det var väldigt fult lag igen. Alltså, det är mycket slag och mycket grejer. Och så är det bara. Men jag tycker att vi skötte oss. Det var inga av våra spelare som gick över linjen, tycker jag i alla fall. Och sen att vi står upp för varandra. Här är situationen med Keita. Det är årets solklaraste rödkort. Men då ser man hela laget att de står upp för kaptenen sin och det tar vi med oss. Tyckte du att laget lyfte sig i spelet jämfört med förra matchen? Ja, massvis. Vi vågar spela och vågar komma ur trånga situationer. Och sen gav Mil oss en annan dimension med vinklarna i spelet. Med att få en vänsterfot in på mittbacksplatsen. Så att det var också fint att se att vi löste och vi stod inte i positionen utan vi löpte in i positionen och kom. Och som sagt att sen må vi bli vassare framåt och ha mer tryck framåt så det inte blir för mycket passningar på egen plan. Får inga poäng för det. Sista matchen här nu på lägret. Tycker du att det har varit ett bra läger generellt här då? Ja, fantastiska planerna har varit helt otroligt bra. Det var det viktigaste. Sen är det ju att resa väg tror jag har varit oerhört viktigt för gruppen. Det är så många nya och vi har haft otroligt bra sociala happenings och sjukamper och gjort saker så att jobba med teambildningsgrejerna och det är en otroligt fin grupp, nästan lite som man är lite rädd att det kan vara för fint och för snällt, men det är som inga klickar och alla är glada av varandra och det känns jättebra, harmoniskt och fint och jag hoppas det fortsätter när vi ska börja ta tuffa val och sätta en elva också, så hoppas att de behåller den här kamratskapen och broderskapet så att vi tar det vidare i säsongen, för det kommer att bli jätteviktigt för oss.